namnbytet av proposition 18. Jag tänkte jag kan kolla om du har någon information om varför man har bytt namn på den här propositionen. Du menar alltså varför den inte innehåller någonting om barnfridsbrottet längre? Exakt, precis. Hej och välkomna tillbaka till min story! Hedda här igen. Idag så ska ni få höra lite mer om den här lagen som vi har pratat om. Det är en ny brottsrubricering som heter barnfridsbrott och den skulle göra det olagligt att utsätta ett barn för att bevittna våld i hemmet. Vad innebär det i praktiken för alla barn? Ändå 160 000 barn i Sverige som ser, hör och känner till våld i hemmet. Och vad skulle den här lagen innebära för dem? Hur ser det rättsliga läget ut för barn som bevittnar våld idag? Ja, barn har ingen rättslig status i brottmålen. Så ett barn som bevittnar våld är egentligen ingenting. Så, ett vittne möjligtvis, men hörs inte oftast i polisutredningarna. Alltså föräldrarna kan motverka, alltså säga nej till att barnen får höras hos polisen till exempel som vittnen. Och då kan inte polisen göra något. Då väger liksom föräldrarätten tyngre. Jag tror bara att man inte tänker på att barnen också är där och påverkas av det. Det är inte brottsligt idag att barn ser och hör. Man vet att det är skadligt. Eller forskningen säger att det är skadligt. Sen vet jag inte hur medveten liksom, poliser och åklagare och rättssystem är kring hur skadligt det faktiskt är. Och hur skulle en målsägande status förändra den här situationen för barnet? Alltså det kommer ju vara avgörande för barnet helt enkelt. För att då ges barnet också en massa rättigheter som man inte har idag. Till exempel då att få ett eget biträde. En egen advokat eller jurist som företräder barnet i brottsprocessen. Hela brottsutredningen och också rättegången. Så att man liksom blir part i målet. Och inte bara en iakttagare liksom. Och utöver det så får man också, i och med att man har ett biträde så får man också rätt till delaktighet i utredningen. Och information om utredningen och också om utfallet. Vilka rättigheter kommer föräldrar ha om den nya lagen går igenom? Att lägga sig i barnets rättsprocess då? Nej, men då är det har de ju inte då. Utan då är det ju den särskilda företrädaren som övertar liksom beslutande rätten kring barnet. Så det kommer ändå göra en stor skillnad för barn. Om jag hade fått chansen att få målsägande status så hade jag för det första kunnat fått en annan, rätt typ av hjälp och rätt verktyg samt resurser. Jag hade sluppit flytta runt så mycket som jag gjorde. Jag hade kunnat fått ett fast, stabilt, tryggt hem redan som barn. Jag hade inte sluppit den skam som medföljer av att vara med om ett trauma. Men den hade minskat betydligt för jag hade känt mig viktig. Jag hade känt att mitt fall är viktigt. Och att få veta redan som barn att det här du är med om det är inte normalt. Jag hade kunnat haft lättare att förstå att det jag har varit med om inte är mitt fel. För ofta som barn, det är väldigt lätt att man blamear en själv. För det som man varit med om och tror att det är ens eget fel att mina föräldrar gör på visst sätt. Det är mitt fel att föräldrarna gör si och så. Men om jag hade kunnat fått chansen redan när jag var liten att driva ett fall om det våld jag har varit med om. Då hade jag kunnat fått redan då en tidig upprättelse. Den här lagen har liksom föregåtts av en utredning, för så funkar det. När det ska till en ny lag så beställer regeringen en utredning. Och den här utredningen blev klar nu under hösten. Och när den blev klar så var det massa olika organisationer och myndigheter som fick lämna remissvar. Det vill säga berätta vad de tyckte om lagen och det förslag som utredaren har föreslagit. Och därefter så går utredningen till Lagrådet. Och Lagrådets uppgift är att godkänna lagen och säga att det här kan riksdagen ta ställning till. Och då läser Lagrådet igenom alla remissvar och försöker göra någonting som gör alla nöjda och som kommer funka i praktiken. De ser även över så att inte det finns några motsättningar med redan befintlig lagstiftning. Utan att det här ska kunna bli så smidigt och bra som möjligt sen när lagen går igenom.
Och idag så har utredningen handlade både om att uppmana barn till självmord och att just den här liksom bevittna våld. Och just nu så har lagrådet lagt fram och gått vidare med delen som handlar om uppmaning till självmord, men inte den som handlar om att bevittna våld. Välkommen till regeringskansliet. Hejsan, jag heter Verlin Laningen och jag ringer från filmen Tell och jag försöker komma i kontakt med Mattias Larsson. Mattias? Namnbytet av proposition 18. Jag tänkte jag kan kolla om du har någon information om varför man har bytt namn på den här propositionen. Du menar alltså varför den inte innehåller någonting om barnfridsbrottet längre? Exakt, precis. Det har inte några mystiska omständigheter kring sig, utan det handlar om att i det här betänkandet fanns 2 olika delar. En som rörde självmord och en som rörde barnfridsbrottet. Mm. Och då har det slumpat sig så då att vi blev färdiga med självmordsdelen innan vi blev färdiga med barnfridsbrottet, och då går vi fram med den separat. Och det ska inte tolkas som att vi inte tänker gå fram med barnfridsbrottet, utan det kommer det också. Blir den delen försenad då inför riksdagsomröstningen eller kommer de läggas fram samtidigt? Nej, det kommer inte läggas fram. Jag ska säga så här, jag vet inte exakt datum för när vi kommer lägga fram barnfridsbrottslagrådsremissen. Och det beror på att den är liksom mycket svårare helt enkelt än självmordsprodukten när det gäller remissinstansernas olika synpunkter och de politiska aspekterna av det. Det är ju många som riktar in sig på vilka sorters gärningar som det ska vara straffbart att låta eller utsätta ett barn för att bevittna till exempel. Det är en av frågorna som vi funderar på. Okej. Den andra frågan är ju om man ska, vad som ingår i bevittna så att säga. Vad krävs? Vad ska barnet se för att det ska vara straffbart? Och hur ska barnet se det? Vad gäller för små barn och kanske barn med funktionsnedsättningar och så. Just det. Och vad tycker du om liksom utredningen som ni lämnade den? Nej, men jag tycker ändå att det är en jättebra utredning och verkligen ett steg i rätt riktning. Sen är det klart att om jag själv fick välja så kanske jag hade velat haft andra saker. Ja, men till exempel kanske det här att det borde heta att det ska uppleva. Att barn har upplevt våld och inte bevittnat. Kanske att man skulle kunna få med de här att man ser ett blåmärke på mamma. Man förstår vad som har hänt. De fallen i den bästa av världar borde vara med och också kanske mer av psykiskt våld. Så, kränkningar, förlöjliganden, det här liksom, som jag tror många barn utsätts för. Att man skulle kunna vilja kriminalisera även det. Bara det, alltså det borde vara en presumtion för att då ska man straffas. Då är det ett uppsåt. Om man vet att barnet är hemma på det ena eller andra sättet. Liksom. Att det finns en risk att barnet skulle kunna se det snarare än att man har ett uppsåt. Alltså det här är mycket en positiv riktning som kommer göra skillnad för barn och det är det viktiga. Det är ett första steg. Sen kanske man kan utveckla det senare till andra saker. Och det finns ju forskning som visar att barn tar lika mycket skada av att bevittna våld som att själva bli direkt utsatta för. Varför tror du inte att vi har den här lagstiftningen redan? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Nej, jag tror att alltså det är ju som så många andra lagar det här, det är ett lobbyarbete av ideella organisationer som ligger bakom. Så jag tror inte kanske att politiker har förstått, precis som allmänheten fortfarande inte förstår och kanske inte politiker heller, hur skadligt det är. De har liksom inte uppmärksammat problemet tidigare. Vi får se. Nu verkar det som att den här lagen kommer att bli försenad och alltså inte komma fram till riksdagen i januari, men kanske till mars. Målet är att lagen ska träda i kraft i juni i alla fall. Så vi håller alla tummar och vi håller er uppdaterade. Vi heter Se barnen överallt. Så följ oss på Instagram så kommer vi att uppdatera om hur det går med lagen. Subscriba på vår YouTube-kanal också och dela den här vloggen med någon som du tror skulle må bra av att se den.
Vi ses och ta hand om er i mörkret.